är... jag är i Sverige och jag mår så dåligt. Inte för att jag är i Sverige utan för att jag har typ den sjukaste jetlagen som jag har haft i hela mitt liv. I morse gick det bra, men på eftermiddagen nu så har jag mått så illa och varit så trött så att jag inte ens har kunnat ta mig upp ur sängen. Så mår jag idag och jag gillar det inte. Jag hatar att det blir alltid så här när jag åker hem. När jag åker tillbaka till LA så känns det skitbra, jag kommer in i det direkt. Men här, nej det går inte. Men... för några veckor sedan så visste jag att jag skulle åka hem. Och jag beställde hem ett JunkYard-paket som jag visste skulle ligga och vänta på mig när jag kom hem. Vilket gjorde mig skitglad. Så att det är dags för ännu en JunkYard haul. Jag tror att det här är nummer 6 eller någonting. Det är så sjukt många. Men, och den här är väldigt svartvit och kanske tråkig. Men det kommer bli så grymma outfits av de här kläderna. Jag vet att ni gillar de här halsen, men för att se kläderna på in action... så måste ni kolla på bloggen eller på Instagram såklart. Och de har alltid länkar här nere. Kan man göra med en asfet gympapåse från Nike. Och jag har fått lite så här. Jag har fått lite dille på gympapåsar. Så jag beställde inte bara en utan jag beställde två. Den här är från Nike. Och den här är från Junkyard XXXY. Det är lätt att visa vitt. Nej, det är det inte. Det står i alla fall don't waste time här. Och det är typ så här scuba dive. Vad säger ni, så här dyk. Fattar ni vad jag menar för material om jag säger såhär dykar material? Den är skitfin i alla fall. Så de två har jag beställt. In 11. Det här är ändå som inte är svartvit. Det är en t-shirt. Varför är det så ljust? Nu kanske, nu har det mörkt istället. Vilka problem jag har. Det är en grå t-shirt i storlek XL från Junkyard XXXY. Som det står Bronx, Brooklyn, Harlem och Queens på. Som jag tyckte var ascool. Den ser så himla fräsch ut. Mer. Jo! Oh, jag älskar den här. Jag älskar den här tröjan. Den är från Sweet Skateboards. Det är storlek. Extra large. Den har en luva. Som jag precis fick massa läppstift på. Ja, jag får säga. Luva med läppstift på. Hur har jag lyckats skita ner den här redan utan ens använt den? Det är bara jag som lyckas med det. Den är i alla fall skitlång. Det är typ nästan som en klänning med luva. Hur cool är den här? Alltså jag älskar den här. Jag tror att det här kommer bli mitt nya plagg som jag kommer använda varje dag i 3 veckor och sen tröttna på det. Så nu har jag kläder. Sen så beställde jag också... det är något som fattas. Det är något som fattas. Vänta. Jag hade såhär redan hade lagt saker på fel plats helt enkelt så jag hittade dem inte. Okej, nästa. Jag älskar det här. Det är en en magtröja från Nike som ser ut så här. Jättekort, typ som ett linne på ryggen, vet du vad det står? A revolution in motion. Och jag tror att det här kan bli ascoolt. Storlek small. Oh, jag älskar de här. Det här är från Junkyard XXXY. Har ni sett mina militärbyxor ni vet, som alla, inte de här. Som också ser ungefär ut som de här, men det är inte de här. Det här är samma modell, fast de är vita. Och jag älskar dem. Storlek medium. Vita byxor. Rätt ovanligt, men coolt. Och den här tröjan, jag älskar den här tröjan. Alltså, jag älskar det så mycket här i världen. Speciellt när det kommer till kläder. Men den här tröjan, alltså oh my god, den är jätte ut och in. Så blir det när man provar saker innan man gör en haul. Så här, det är storlek XL. Det är för också Junkyard XXXY. Den är så här väldigt glansig här uppe. Oh, och sen har jag köpt en sån här matchande keps till den. Som är också helt vit. Kan ha den på huvudet också. Den är från samma märke tror jag. Står ingen märke. Jo, Junkyard också. Och till det också en jacka. Ser ni, allting är vitt. Jag kommer se ut som ett vandrande spöke. Fast ett fint vandrande spöke. Jacka, storlek small från Junkyard XXXY också. Och jag vet inte riktigt hur man ska förklara det här materialet. Förutom att det är asfett. Det går typ inte att visa, men det är så här också nätaktigt. Det blir mycket upp och stå. Det blir som ett litet gympapasta här. Usch, jag är inte rolig idag alltså. Ni får ursäkta min dåliga humor, jag mår inte jättebra idag. Okej, men då är vi klara klädesplaggsmässigt tror jag. Jag köpte i alla fall ett par asfeta tofflor. Från Adidas. Många tycker säkert att de här är skitfula. Men jag tycker att ibland så måste man kolla på plagg en andra gång och tänka så här: hur kan jag matcha de här för att de blir asfeta? Och just så känner jag med badtofflor i år. Att jag tror att det har potential att bli jäkligt coolt. Därför köpte jag ett par sådana. Och sist men inte minst, ett par solglajor från Vans. And I'm so excited! Jag tycker att de är ascoola. Jag tycker inte att jag, i vanliga fall tycker jag att det passar i sådana här solglasögon.
Ja, solen, jag vet att du är här och jag vet att du hatar mig, men... Ni fattar. Det var allt. Och det här är nog ett av de bästa paketen jag har beställt från Youngcurve någonsin. För att det har så mycket potential att bli så grymma outfits. Och ja. Så jag hoppas ni gillar videon. Jag vet inte om jag ens har sagt det till er, men jag är så himla tacksam över att min och Antis collab Fuck, Marry, Kill är nominerad i Guldtuben som är nästa vecka. Så jag hoppas att ni röstar på oss, det finns länkar ner i beskrivningen. Tryck tumme upp, kommentera vad ni vill se i nästa video. Jag känner att jag bara dansar, men det ska jag inte göra. I love you. Hejdå.